Nu vaknar naturen, så heter konserten som hade premiär på Brukshallen i Höganäs under fredagen. Fantastisk energi när alla barn kan sjunga tillsammans. Det är ju hela kommunens andraklassare som vi har åkt runt och övat med då, tre gånger. Och det är en häftig energi, och att de får möta den här typen av musik som symfoniorkestern spelar. Alla 270 barn från årskurs 2 står på scenen och ackompanjeras av Kullabygdens symfoniorkester och Erik Ruts orkester. Tillsammans framför de Majas alfabetsånger inför busslaster av skolbarn, men också allmänheten. Tänker man på att hela salen är full med barn som lyssnar? Jag tänker faktiskt inte på det så mycket. Tänker du på det? Jag försöker undvika att tänka på det, fast när man ser ju så är det ganska kul att man ser att någon... Flera personer hör på en och så hör vad man spelar. Så man vill gärna inte spela fel då. Så man gör liksom sitt allra bästa för det. Det kommer vara färre i publiken än på scenen faktiskt. Vi har 300 stolar och det är 400 i publiken.